huvudet är en högljudd minnesanteckning. Det nya nuet är ett vykort utan baksida från en glesbefolkad plats i minnet. Det nya nuet är en genomskinlig mask. Det nya nuet är en bruksanvisning till något som ännu inte uppfunnits. Det nya nuet är autenticitetssimulering och ett estetiskt plundringståg. Det nya nuet bryter på akademiska men talar flytande kroppsspråk. Det nya nuet är skattefinansierad narcissism på bästa sändningstid. Det nya nuet diar heliga mediekor. Det nya nuet är boxa pappa i magen aktivism. Det nya nuet slåss inte för sina drömmar utan mot dem. Det nya nuet undrar, vad ligger mysteriet?